God morgon. När jag kommer till jobbet på morgonen, då väljer jag bort hissen och tar trapporna istället. Men då är det du också. Elisabeth, varför då? Det är väl jätteskönt att åka hiss? Det är mycket bättre för kroppen att röra på sig lite grann. Och så får du ju räkna poängen, du vet, i kramforsutmaningen. Just det, ja. Perfekt. Perfekt. Bra tips, tack. Och medan kopiatorn gör sitt jobb så väljer jag att träna lite extra. Idag kör jag armhävningar. Lutar mig lätt emot bordet. Böjer och sträcker armarna. Känns det för tungt flyttar jag fötterna lite närmare. Och gör samma sak. Ett annat alternativ är att köra knäböj medan du väntar. Håll armarna framför dig. Böj knän. Sträck. En enkel övning. Som ger styrka i benmuskler och cirkulation.